då var vi alla jättetrötta, jättehungriga. Vi satt där, vi alla började gratulera. Vi har klarat av det, herregud. Hell week är över. Och in kommer Master Chief Eugene Blaze, huvudinstruktör, och börjar skrika, you guys suck. Du är det värsta kandidater jag har någonsin sett. Det finns ingen regel som säger att Hell Week ska sluta nu, utan vi ska börja om. Och då var det en kille som reste på sig och sa I quit och gick utanför, stängde dörren. Och då sa Chief Blaze, I was just joking. Hell Week is secured. I can always get somebody at the very end. Tjena allihopa och välkomna till Loungepodden. Superkul att ni lyssnar, jag heter Taima Skafari. Hörrni, gästen den här veckan, Rick LaRoche. Han är en före detta amerikansk Navy SEAL-militär. Och för er som inte vet vad Navy SEAL är, så är det en av världens främsta elit inom militären. Det rekryteras endast 190 personer från hela USA till Navy SEAL varje år. Många har hört talas om SEAL Team 6. Det var ju den gruppen som var och dödade Osama Bin Laden för några år sedan. Och jag är så glad att Rick gästar och pratar om delvis Buds och Hell Week. Hell Week är den del av intagningsprovet till Navy SEAL som är så hård att bokstavligt talat folk har dött. Ni hör ju hur sjukt det här. 9 av 10 som försöker sig på det också hoppar av självmant. Vi pratar såklart då om mindset, grit, personlig utveckling, moraliska dilemmor, beslutsfattande, politiska läget i världen, militärens plats i samhället och om livet efter karriären inom den yttersta militäreliten. Och vi kommer till ämnet också kvinnliga utrikesministrar i USA och hur utmaningen det är att åka till vissa länder som inte riktigt ser på dem på samma sätt som de ser på män. Och den frågan är väldigt intressant, men jag hörde i redigeringen hur klumpigt jag ställde en viss fråga, så jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Men jag tyckte ändå att det var så intressant att behålla, delvis för att det finns de som jag som gör bort sig i hur man ställer frågan, men också för att själva ämnet är väldigt intressant och tåls att diskuteras. Men som sagt, ber om ursäkt för mitt klumpiga sätt att formulera mig när jag ställer frågan till Rick. Och förutom allt det så pratar vi självklart också om Area 51, UFOn, Julian Assange, Edward Snowden, Bob Lazar, delfiner som knarkar, att äta apor i djungeln och annat off och on topic. För varför inte? Och hoppas att ni tycker det här avsnittet är lika spännande som jag tyckte det var. Vi kickar igång samtalet med grymma Rick LaRoche. Reminder. Ja, jag har varit allt möjligt. Alltså det som jag tycker är upplyser mindsetet och positivt tänkande är att jag gick från dörrvakt till diplomat på 2 år. Ska vi börja där? Ja, välkommen. Tack så mycket. Måste börja lite före det förstås, för att jag var vd för ett litet företag här i Sverige och som blev uppköpt av ett större. Och då fick jag en så kallad golden handshake eller parachute eller vad man kallar det för. Min fru och jag bestämde oss då att vi kanske skulle flytta tillbaka till USA. Det hade gått många decennier sedan jag hade bott där. Och delvis för att också lägenheten jag hade eller vi hade gick var ihopkopplad till jobbet. Så nu hade jag inte jobbet och då hade jag inte lägenheten heller. Så jag var homeless. Och sen när jag hade i och för sig betalt under ett halvt år. Men när vi kom till USA, då var jag över 50. Och det var inte så lätt att bara hoppa in på arbetsmarknaden igen. Dessutom så bodde vi i Key West. Och där är allting turistdriven. Florida. Ja, Florida, precis. Så det första jobbet jag kunde få var som dörrvakt. Och ja, det är fortsatt från det. Jet ski guide och lite annat. Sålde booze cruise tickets. Och du har gjort en hel del. Får jag bara läsa upp? Visst. Hippie world traveler säger du själv om dig själv. Ja. Det är inte jag. Waiter, pilot, bartender, delivery boy, beach attendant, NOAA diver, vad är det? National Oceanic and Atmospheric Administration, NOAA. Wow, det låter som att man behöver bra kondition.
Nej, inte riktigt. Bara kunna dyka. Okay. Jetski guide, personal trainer, university lecturer, manager of several companies såklart, och Sweden bouncer, US diplomat och såklart US Navy SEALs. Ja. Och sen så har du ju varit med i Robinson också. Ja, det har jag. Opererat knäna 19 gånger, sa vi. 19 gånger. Senaste gången var det fullständigt knäledsutbyte. Ja. Så jag har numera en titaniumknä som sätter av igång alla larm när jag flyger. Så jag brukar flyga i shorts nu. Okay. Det är lättast då. Det gör det på riktigt? Ja. Okay. Oavsett årstiden. Det piper och du säger, jag lovar, det är mitt knä. Ja. Ja. Men om man har jeans så ser de inget där. Men man måste stoppa knät i en maskin i alla fall. Men det brukar underlätta saker och ting att de ser att det jätte är. Jag förstår det. Jag såg ditt knä någonstans. Jag vet inte om det var på din Facebook. Ja, det eller jag la upp det dagen efter operationen. Hög som en kite förstås. Så man sa, åh, det här blir kul. Jag visade det för allmänheten. Sen hade jag folk som sa, don't do that again, please. Finns inget bättre att göra i sjukhuset där kanske? Nej, precis. Precis, och som sagt, jag var ganska hög. Och det är en annan historia också, med opioider och sånt. Så, okej, okay. Berätta. Ja, som jag... nu vill jag inte... Jag kan inte nämna namn eller jag säger inte var det här händer och sånt. Men när jag pratade med min läkare dagen efter, då sa han, jag kommer att skriva ut en starka smärtstillande, du kommer att behöva det. Och då sa jag mycket försiktigt att du vet att det finns en stor opioidkris i USA nu. Ja, det bevakar vi. Och så fick jag 90 tabletter på en gång och så tänkte jag, Och inga instruktioner om hur man ska avvänja sig, trappa ner. Mm. Så jag hade väldigt mycket ont och det blev lite som godis mitt i natten. Och till slut upptäckte jag att jag hade fått ångest, ångestanfall som jag aldrig haft. Kunde inte, gick upp klockan 4 och bara gick, haltade runt. Var allmänt elak och aggressiv. Till slut så sa jag till min fru, okej, okay, I've got to go cold turkey. Jag kan inte fortsätta med det här. Jag tar hellre smärtan än allt det här ångest. Och det var också när jag läste om det senare fel sätt att göra det, att bara sluta abrupt. Men det var det enda sättet jag kunde göra det. Så jag skrev en lång bloggpost om det. This is me on opioids. Det finns där om det. Jag såg den på din sajt. Men vad var det för tabletter du fick? Ingen aning nu. Det är allt, alla de här Coda Hookie Cookie Cones and stuff. Alla möjliga färger. Ja, precis. De var goda. Men när du slutade bara, det kan ju till och med vara livsfarligt, eller? Om man slutar helt. Ja, jag tror om man inte det är livsfarligt, men det är svårt. Det är, man blir lite skakig. Ja, jag fattar. Ja, fullt frisk nu i alla fall. Ja, ja. Helt och hållet. Så vitt jag vet. Annars har jag lite opioids här ja. In the back. What color? Det är lite Matrix över här nu. Men en grej vill jag bara få försäkrat från början. Jag är ju från Iran. Mm. Och du är ju från amerikanska staten och varit i militären. Och jag är programledare här ju. Ja. Jag vill bara försäkra mig om att det är okej att jag fortsätter vara programledare innan kvällens slut. Är det okej? Eller kommer du byta ut mig? Nej, aldrig. Nej. Och det är intressant. Ska vi skriva på ett treaty eller ett avtal här? Ja, jag har två roliga historier om det. Ja. Det har, ena, har du bytt ut någon annan program? Nej, eller? Det har jag inte. Okay. But there's always a first time. Jag har backup här in the back. Eller som man säger på indonesiska, de säger aldrig nej. De säger belum, vilket betyder not yet. Ah, okay. Alltid. Det finns inget nej. Nej, det finns ett nej. Tida. Men det är positivt tänkande. Riktigt bra. Riktigt bra. För det finns ju vissa ord som verkligen är hypernegativa. Nej är ett av dem. Mm. Måste är ju en annan. Och sen finns det några till. Som när man hör dem. Jag tror det till och med finns forskning på att hjärnan reagerar väldigt negativt till de orden. Balloon. Balloon. Jag ska börja säga det. Not yet. Not yet. Jo,
Jag råkade ut för dubbelsidig lunginflammation 2008. Och jag var väldigt dålig. De tog mig direkt. De såg. Och där hade jag en läkare från Iran. Vi började prata och han hörde min brittning. Och han sa, är du engelsman eller amerikan? Jag sa, amerikan. Och jag sa, var kommer du ifrån? Och han sa, Iran. Och jag sa, can we have a peace treaty? Exakt. Då var du i offerställning. Han skrattade och sa, självklart. Ja, den andra var under min tid som diplomat. Så en av mina uppgifter var att bevaka sanktioner på Iran. Mm. Okay. Ja, det kanske inte är en rolig historia, men roligt att jag frågar. Ja, då kanske jag hade koll på det här, jag vet inte. Men jag har alltid tänkt att så förhållande från en person till en annan är på en viss nivå. De höjder där kan bråka fram och tillbaka. Jag har träffat många iranier världen över och jag menar, vi är alla likadana. Så är det ju, så är det ju. Vanligtvis skulle jag ju säga, så är det ju. Men nu har du ju jobbat för de andra. Du har ju varit diplomat för USA. Ja. Men en snäll diplomat. Och jag är en snäll iranier. En snäll programledare. Exakt. Nej, men bra. Då har jag fått i alla fall nattjet. Så att vi kör på och så får vi se vart det landar i slutet på podden. Om jag är kvar eller inte. Ja, det är säkert. Du är ju från Florida från början, eller hur? Det stämmer. Jag är född i Cocoa Beach, där rymdcentralen är, Cape Canaveral. Samma år som USA avfyrade första V2-raketten de hade tagit tillbaka från Tyskland med Werner von Braun, en av Nazi-Tysklands största raketingenjör. Han blev älskad i USA. Just det. Det var han som låg bakom hela rymdprogrammet i USA. Precis, kan du inte berätta kort om det här? Det här är jätteintressant. Om honom, som de som inte känner till honom. Werner von Braun brukar kallas för the father of... inte NASA per se, men the father of the space program. Och han var en av de ledande. Det var han som hade bland annat utvecklat jetmotorer, raketmotorer och allt möjligt. Och en hel del supervapen som Tyskland jobbade på under tiden. Vad jag har förstått var att vetenskapsmän i Tyskland mer eller mindre hade valet att antingen bli fångad av ryssarna eller fångad av amerikaner. Och han valde tydligen att bli fångad av... Ja, han gör situationstecken här när han säger precis. Fångad. Jag menar, välj vilket lag du vill stå på. Ja, precis. Precis. Mm. Och han var mycket framgångsrik. Och var väldigt viktig för NASA. Oh, ja. Men ansåg han sig själv som nazist? Eller ansåg han att jag var inte det, jag var fångad av tyskarna? Jag vet inte. Det är alltid svårt att säga hur en person betraktar sig själv. Framförallt när man inte var vid liv själv då. Han jobbade för Tyskland om det var på grund av eller med anledning av stark tro eller att han var en bra vetenskapsman helt enkelt som var, ge mig resurserna så jag kan forska vidare. Jag vet inte. Men du var i alla fall född där då? Ja. Ja. Hur var ungdomen? Ganska bekymmersamt kanske kan man säga. Inte ekonomiskt, inte på det sättet. Men om det fanns bokstavskombinationer på den tiden hade jag säkert fått en hel del. Tack och lov så fanns det inte då. Så att jag betraktade aldrig mig själv som någonting mer än hyperaktiv eller att jag tröttnade på saker och ting snabbt. Jag gjorde inte så där fruktansvärt bra i skolan. Inte förrän näst sista året i gymnasiet. Och då klarade det upp sig på något sätt. Jag vet inte hur. Och jag förstod att varför jobbar jag emot systemet? Det är lättare att jobba med systemet. Och efter det så gick det jättebra. Ändrade mindset bara? Ja, det gjorde jag. Jag ändrade mindset. Jag hade inte kallat det för att ändra mindset då. Jag vet inte om man ens pratade om mindset på den tiden. Var du bråkig och sådär i skolan också eller? Ja. Utkastad jag har blivit utslängd från slagsmål. Skolan. Slagsmål. Tack och lov hade jag idrott som hjälpte en hel del.
Och där kunde man bli av med mycket aggressioner och mycket energi med kanske en aggressioner. Med rugby eller? Jag började spela rugby först i flottan. Men det som jag var bäst på var simning. Jag tävlade i fjällsim och frisim. Och skolan var inget stort intresse då, förstår jag? Nej, inte riktigt, förutom tjejerna. Jag förstår. När börjar man i militären där? Är det också 18? På den tiden var det, antingen gick man direkt till universitet eller gick man mer eller mindre direkt in i militären om man var fysiskt och psykiskt sund. Det var många idrottsmän till exempel som hade knäoperationer som blev befriade från militärtjänst. 4F som det heter. Ja, det var ett måste på den tiden. Ja, det var ett måste, för det fanns värnplikt. Var det under Vietnamtiden? Ja, det har varit värnplikt upp till, citera mig inte nu, men jag tror att det var mitt på 70-talet som de började ändra. Sen hade de en lotteri. Och sen blev det frivillig, kanske tidigt på 70-talet, blev det lotteri baserat på ens födelsedag. Lotteri är sjukt alltså. Oh. Alltså så här, oj, det blev jag. Ja, precis. Inte min granne. Alltså det hade med chanserna att bli inkallad. Ja, precis. Så om man fick nummer 365, uh-huh. Då var det ganska lugnt. Du kommer inte att... Och nu är det helt och hållet frivilligt. Nu är det helt och hållet frivilligt, precis, precis. Fast jag är av den åsikt, kanske borde inte säga det här, det men jag gör det i alla fall. Det spelar sig, det är mellan dig och mig. Jag är för värnplikt, både för killar och tjejer, av vissa anledningar. Om jag pratar för mig själv, militären verkligen avslutade den biten av mig som inte var riktigt igång eller formulerat rätt, eller den biten som var fortfarande trasig. I militären lärde jag mig att hålla käften och följa order och sånt. Disciplin, mycket disciplin. Och det tror jag är bra för alla unga pojkar, snedsträck män i den åldern, och kanske även för tjejer, om man ska ha en jämlikt samhälle. Jag såg en väldigt framgångsrik system när jag jobbade i Israel. Och det tog de alla immigranter, satt dem intensivt i skolor där de läste hebreiska hela tiden och samtidigt lärde sig om det israeliska samhället. Så fort de var klart med det gick de direkt in i militären. Direkt in i militären. Och när de kom ut så hade de lite, ja, vad man säger på engelska, buy-in. Jag är inte så mycket utanför som jag var som immigrant eller migrant eller vad man säger, flykting som kom, utan nu är jag en del av systemet. Nu är jag en del av det här landet. Nu vill jag inte säga att det är ett perfekt land och att det inte råder konflikter sinsemellan där. Det gör det fortfarande. Människor är människor. Men det var ett bra sätt från regeringen. Och jag har funderat många gånger, skulle någonting som fungerar här nu när man börjar så småningom återgå till värnplikten, att man tar unga män som är arga, som känner sig utanför oavsett vad det är för anledning, för att då möts de i militären med andra killar och tjejer i samma ålder som de kanske skulle aldrig träffa annars. Lidingöbo och umgås, börja förstå varandra och börja se att, jag menar, han är, det var likadant med mig. Nu går jag ut och säger något som igen är inte direkt rumsren, men jag gick aldrig i skolan med en svart människa. Mitt gymnasiet fick första svarta elev året efter jag gick ut. Så jag hade aldrig gått i skolan med svarta människor. Men i flottan så hade jag tre svarta killar och jag som var
tillsammans där i litet område där vi bodde och sånt. Och det gick hur bra som helst. Jag menar, det var då man förstod, why are people making such a big deal out of this? De hade ju samma farhågor som jag. De var längtade hemma. De var lika utbildade och i viss fall bättre utbildade än jag var. Mm. Så det var en riktig eye-opener för mig. Men nu är jag liksom, jag är all over the map nu. Jag tycker det här är intressant. Det är det som, och varför det är viktigt med tjänstgöring. Ja. Varför du var för att alla ska göra det. Ja, och jag tror att det är ett bra sätt att integrera folk. Det är verkligen bra insikter för varför man ska göra det. Det jag tycker är intressant just med liksom tjänstgöring är, jag vet inte, vad är det, hjärnan och det här konsekvenstänket är färdigutvecklat när man är 25, tror jag. Ja. I tidigaste fall, ja, tror jag, enligt forskning. Runt 23 så får man åka Viking Line. Det får man inte göra innan. 20 så får man dricka i USA. 21. Ja. Systembolaget. Men runt 18 så får man hålla i vapen. Dö för sitt land och döda andra för sitt land. Ja. Liksom. Ja. Och hålla i vapen. Och konsekvenstänket kommer 7 år senare. Jag säger inte för eller emot, men det är ju intressant, minst sagt. Ja, det är... Det är klart det finns flera olika sätt man skulle kunna göra det. Men om man bara betraktar det som en helhet så tycker jag att det är bra. Och jag tycker att killar och tjejer ska tjänstgöra tillsammans. Jag har fått många frågor om, ja men skulle du vilja ha en kvinna i Navy Seals? Och min fråga är, enda jag begär är, kan hon, han, hen, den lyfta upp mig när jag är sårad och ta mig tillbaka till säkerheten? Och om det är en kille som inte kan göra det, då vill jag inte tjänstgöra med honom. Så att det är allt. Ja. Och sen den andra intressanta grejen är också att, speciellt i ditt fall, amerikanska fallet också, att individer, nu är det här grovt förenklat, men i USA så uppfattar jag det liksom som att kulturen är där att man utgår ifrån individen och sen så bygger ett samhälle som ska skydda individen. I Sverige kanske, som sagt, grovt förenklat, att man bygger ett samhälle som ska skydda kollektivet istället. Mm. Liksom går åt andra hållet på något, ja, sätt. Och det är därför också intressant att höra dig då säga att du är för tjänstgöring för alla, alltså mandatory, att den rätten tas ifrån en. Men ja, att alla andra rätten som ni har i er konstitution, alltså var det 10 stycken? Ja. Någonting sånt. Någonting sånt. Jag var aldrig bra på det. Nej, inte jag heller. Amen till att inte plugga. Till exempel rätten att bära vapen, säga, ja, och tycka vad man vill och sådär. Men den tar slut någonstans, mm, i militären. Mm. Eller den pausas under militären. Ja, precis. Hur går det ihop med resten? För det är också en fråga. Nu har vi kommit dit snabbare än vad jag tänkte mig. Men det är intressant. För min fråga till dig också var så här, du har ju varit i militären väldigt många år och också tjänat som diplomat. Vad är ditt purpose och hur ser du dig själv komma in som en kloss i det stora hela? Liksom, offrar du bokstavligt talat ditt liv för andra individer? Ja, under tiden man tjänstgjorde så gjorde man det. Och självklart så gör man det fortfarande idag för familjemedlemmar, mm, att offra sitt liv. Det skulle jag göra utan att behöva fundera en nanosekund. Ska det vara ett måste? I militären? Ja. Eller ja. Alltså att tjänstgöra i militären blir ju ett måste då. Liksom. I Sverige har det varit det länge. Nu är det väl inte det längre, va, tror jag. Men det var det för när jag var liten. Jag kan inte minnas att jag någon gång fick frågan, är du villig att döda någon? Utan man hade andra sätt att kanske uttrycka det. You don't want to die for your country. You want the other guy to die for his country. Men det blir ju samma sak ändå. Ja, liksom. Men nu när jag tänker på det, annars var det aldrig. Det var mer eller mindre i alla branscher, oavsett var man tjänstgjorde. Alltså man behövde inte vara Navy SEAL, Green Beret, Delta, DevGru, vad som helst. Antagen. Mm. Att man inte drog sig för det om det var nödvändigt. Att man, annars hade man
blivit vapenvägrare kanske. Conscientious objector hette det på engelska. Och det fanns på den tiden. Det var många... Muhammad Ali? Ja, oh, ja. Det var många som sa nej, jag gör inte det här. Sen kunde det resultera i något slags straff. Ibland var det man gjorde civiltjänstgöring på något sätt. Ibland var det man satt i hinkan. Ja. Muhammad Ali åkte väl i. Men det är det jag menar. Är inte det en konstig grej? Jag har funderat på det här. Liksom, vad som går först. För det känns mer som ett kollektivt tänk mm-hmm. än att individens egna rätt att välja om man vill vara med delaktig i det eller inte. Mm-hmm. Och det är intressant att just i USA att det var så på den tiden och att det inte är det nu längre. Men men att man ens frihet tas ifrån en oh, ja. För att man inte vill kämpa för andras frihet. Man bryts ner för att sen byggas upp på det sättet de vill ha det. Om man tar ett ganska enkelt exempel. Om någon säger charge that hill and take that machine gun nest. De vill inte att alla sitter och säger nu ska vi se. Det är 30% chans att jag kommer de första 10 meterna och sen 50% chans att nej, jag väljer inte att göra det utan de vill att man charge. Ja. Exakt, men när man är väl inne, jag menar innan. Men man hör ju att du är diplomat. Du svarar inte på frågan. Är det inte konstigt att man tar ifrån en individrättigheten? Det är konstigt. Det är konstigt. Men det är nödvändigt just i det sammanhanget. Man måste ha ett kollektivt tänkande där alla många undrar varför folk soldater marscherar fram och tillbaka och sånt och gör olika saker och ting med det. Varför gör de det idag? Men på den tiden, för jättelänge sedan var det ett sätt när man inte hade radio och sånt att få folk soldater att flytta som en enhet hit och dit och utflankera och så vidare. Men tror du att, för du sa det är nödvändigt, tror du att vi i vissa delar i världen där vi inte har varit i så mycket krig som i till exempel USA som har väl varit i konstant krig sedan 50-talet kanske? 70-talet i alla fall? Nästan. Tror du att 18 vi år är... nu i, är det 18 år idag? Från 9/11. Just det. Alltså det är en hel generation. De som går in i militären idag föddes runt 2009-11. Du har ett barn som är 15 va? 13. Och en som är 40. Och en som är 40, okej. Okay. Men den ena har bara sett en värld i krig för USA ja. I alla fall. Ja. Oh, ja. Men det jag tänkte fråga var tror du eller tycker du kanske på något sätt att vi kan vara lite naiva också? Definiera vi. Nej men jag menar vi, alltså frågan kan vi säga. För jag tänker frågan att så här, är det inte konstigt att man tvingar någon 18-åring att bära vapen? Men du sa att det var nödvändigt. Är frågan kanske naiv? Nej, jag tror inte att det finns naiva frågor. Frågor är till för att illustrera eller upplysa eller få rätta svar eller få en clarification. Clarification, thank you. Det var bra svengelska. Angående någonting. Så jag tycker inte att det finns naiva frågor eller dumma frågor. Det finns bara frågor. Diplomatisk. Jag märker att det här kommer bli tufft. Nej, inte alls. Men bara inte tappa trådet. Och du heter? Ja, jag har tappat tråden. Du har tappat tråden. Nej, men om det är naivt att ens fundera. För det finns ju de då, alltså man skulle ju kunna se så att USA är de som har gjort det möjligt för många länder att leva i. Dels frihet tror jag att man anser om speciellt om man är amerikan. Och även i krigsfrihet, alltså utan krig länge. För att USA har tagit den rollen. Det finns till och med de i USA som säger att alla andra borde vara väldigt, väldigt liksom, tacksamma och vi får bara massa skit. Liksom. Och jag menar inte att du tycker det, men jag menar kan det vara så att om man är skyddad och inte har, liksom lite som en pappa som har skyddat den, men man kan inte uppskatta det. Man kan vara väldigt skyddad i USA framförallt för 9/11 och det var en awakening. Och jag funderade mycket på det. Jag kommer aldrig att glömma den morgonen. Jag satt där med morgonkaffe och
Jag såg inte första förstås, för det var inte på livesändning, men såg andra. Och jag skrek till min fru, kom ner. Du kommer inte att tro vad som händer. Och sen var det Pentagon och sen var det Pennsylvania. Jag sa till henne, vi är i krig nu. Du förstod det direkt? Ja, jag förstod det direkt. Inte en formellt av kongress förklarad krig, men det är krig. Och jag sa redan då att det var förmodligen bin Laden, för att jag har följt de här frågorna och jag visste att vi hade haft kolincidenten i 2000 och sen ambassaderna i Afrika. Så det var mycket som ledde upp till det. Mycket som där man såg att aha, nu har det kombinerat i någonting som ingen trodde var möjligt. Jag tror inte att det är någonstans som kan med ärlighet säga att de vill gå i krig och krig är bra. Men det är min personliga åsikt. Men det måste finnas människor som är villiga att göra det. Mm. Jag tänker bara, vi kanske inte ska lämna det här spåret när vi ändå är här. Jag tänkte att vi skulle komma dit senare. Ja, men det här var jätteintressant. Och shoot from the hip. Exakt, absolut. Vad gjorde du under 9/11? Var du i tjänstgöring? Var du diplomat då? Eller? Nej, jag var... inte ens diplomat då. Jag undervisade på en militär skola. Alla studenter, alla elever hade uniform. Vi hade uniform och redan första dagen det gick ut i ett meddelande, ingen uniformer tills vidare. Varför? För man visste inte. Man var paranoid. Vem är det nu som sitter där ute och börjar skjuta på folk som har... Och det hade spårat åt bägge håll. Det var en stackars indien, en sikh, som blev skjuten någon dag efteråt bara för att han hade turban och skägg. Jag kommer ihåg det. Och någon, så jag menar, det går åt bägge håll. Vad gjorde du dagarna och veckorna efter då? Det var då jag bestämde mig för att jag måste göra någonting. Jag var för gammal att återgå till militären. Jag försökte komma in i reserverna och då sa de nej, du är för gammal, bla bla bla. Då började jag söka till olika organisationer och skicka in ansökan. Och så kom jag till utrikesdepartementet. Och det var ett ganska rättvist och jämlikt sätt att söka. Så jag gjorde det. För det var det enda som ville ta mig i min ålder. De andra hade 38 som cut-off age. Och då var jag 50-någonting. Så jag var långt över cut-off age. Men jag ville fortfarande göra någonting. Vad kan jag göra? Att stå här och undervisa verkar inte riktigt vad mitt land behöver just nu. Och det var då jag kom in på diplomatvägen. Och var det Sverige direkt då, eller? Nej. Framförallt tog det ett år innan jag blev kallad till utbildningen. Först skriver man ett skriftlig examen, eller skriftlig prov. Sen blir man kallad till... Där fick du underkänt. Jag måste ha klarat av det på något sätt. Men man ser aldrig resultaten, så man vet inte. Min fru kom in springande med en bunt papper. Hon sa, du blev kallad till muntlig prov en dag i Washington. Jag tänkte, okej. Vad är det man får för prov då? Vad får du svara på då? Det är massa olika saker och ting. Det är rollspel där folk sitter och ser hur man hanterar sig i gruppdynamik. Alla får ett förslag. Det ska vara en låtsasambassad och alla får ett förslag. Och de flesta vill driva igenom deras förslag för att de ska se bra ut. Jag hade världens värsta förslag att vi skulle bygga en motorväg genom Taliban kontrollerade område. Och de första fem försöken hade resulterat i att det blev sprängda så fort som den var klar. Jävlar. Men nu skulle man fortsätta i alla fall. Och jag tänkte okej, luck of the draw. Så jag presenterade mig, men så fort jag fick möjligheten så sa jag, jag tycker att hennes förslag är mycket bättre, så jag lägger ner mig. Så jag tog en riktig chans där. You took a dive. Yeah, took one for the team. Om det påverkade resultatet, det vet jag inte. Men sen hade man olika intervjuer ibland med fyra personer där de ständigt ändrade på förhållanden och sånt.
inte för att de ville, de trodde att du skulle ge rätta svar varje gång, men kunde du, som man säger på engelska, think on your feet, eller frös du bara och inte hade något svar överhuvudtaget. Och sen var det analysera budget, sen var det problem mellan ålders, generationsproblem med en ung kvinnlig diplomat och en gammal manlig diplomat som inte kom överens, och man fick skriva förslag till att rätta till den situationen. Mm. Så de vill testa din karaktär, förhandlingsförmåga och analysförmåga och precis. Hur du tar människor och sådär också? Precis. Precis. Var det någon fysisk test också? Nej. Ingenting där? Nej. Ingenting. Ingenting överhuvudtaget. För där har jag tänkt på just Hillary Clinton när hon var utrikesminister, va? Ja. Eller, utrikesminister. Ja. Och högst upp i diplomatkedjan egentligen, va? Och åka till länder som till exempel Iran, Saudiarabien och sånt där. Alltså det måste ju vara en sån jäkla utmaning. Jag tror inte att hon åkte till Iran. Nej, nej. Irak kanske. Om hon gjorde det så var hon väldigt bra. Ja, då, men hade hon ingenting med det här treatyn att göra? Med det här kärnvapengrejen? Var det efter hennes tid? Det var John efter Kerry. Men, John Kerry, ja. Precis. Precis. För, ja. Men det måste ju vara en utmaning för en kvinna att åka till de länderna. Ja. Jag minns när Condoleezza Rice kom till Irak och jag var där som diplomat. Hon hade precis avslutat en gemensam pressträff med, vad heter han nu? Rafari, hur som helst. Och hon räckte ut handen och han bara tog sin hand och satte mot över hjärtat. Och hon visste inte riktigt vad hon skulle göra, men hon borde ha vetat att det är inte sånt man gör. Visst är det här intressant ändå, för alltså jag menar, man tillsätter Hillary Clinton eller Condoleezza Rice som är liksom riktigt duktiga, alltså top of the top, det finns inga bättre än dem. Men man vet att det blir en utmaning med vissa länder och vissa kulturer. Ja. Hur ska man tänka där? Alltså, ska man stå upp för det man själv tror på, eller ska man göra det som är bäst för resultatet? Oh, det är en jäkla bra fråga. För att som, men när man kommer in till diplomatverksamheten, då säger de att om du kommer till en punkt i ditt liv där du tycker att du inte kan stå för vad vår foreign policy gör just nu, då är det dags att säga upp din, din tjänst. Det var många som sa upp sin tjänst när vi gick in i Irak. Många och många, men flera ganska högt rankerande diplomater gjorde det. Så att det är alltid den. Och när jag var diplomat så brukade jag säga, nu har jag min UD-hatt på. Nu har jag min skattebetalare-hatt på. Mm. Alltså min, så man måste alltid hitta balansen när man är i tjänst. Jag förmodligen skulle ha skickat dem. Nej, jag säger så här, jag hade skickat dem, men inte utan en grundlig genomgång av kulturvärde. Att, så att de skulle förstå att bara för att han inte tar dig i hand betyder inte det att han ser ner på dig, eller, utan det är hans sätt att visa respekt genom att lägga handen över hjärtat. På tal om Osama bin Laden. Det var en av dina före detta kollegor som knäppte honom. Ja. SEAL Team 6 heter de så. Ja, DevGru, SEAL Team 6. Ja. Och det var rodde mycket diskussioner om vem det var som egentligen gjorde det. Men enligt den här boken var det Robert O'Neill. Ja, heter precis, alltså. Precis. Och jag har sett det i några andra redogörelser för det hela, så jag antar att det var honom. Ja, han har ju gått ut och jag har ju sett intervju med honom där han säger att det var han. Men det har väl varit lite det var kritik mot honom om han skulle talat ut eller inte. Om ja, precis. Det är om man gör så mot teamet, eller? Man vill aldrig prata illa om inte för att jag känns gjord med honom, det var långt efter min tid, men man har ett slags bröderskap. Och under den tiden jag var i flottan, då var det att man behöll de här sakerna för sig själva. Om man hade problem så man tog hand om det i själva teamet. Don't
hang your dirty laundry out in public, brukar man säga. Ni har så sköna ordspråk, amerikaner. Du ska tvätta den först, sen kan du hänga ut den. Så att ja, det har blivit för mycket av det faktiskt. Nu är det böcker till höger och vänster. Men samtidigt, om det är en person som har bestämt sig att nu ska jag lämna, och så tycker de att man kan tjäna pengar på det. Alltså jag kan förstå det tankesättet också. Men om jag säger så här, allmänt, ju bättre en special operations team är, oavsett om det är spetsnazi i Ryssland och SAS i Storbritannien och Shatalet 13 i Israel och alla de var, och nu vet jag inte, de har precis bytt namn för några år sedan. Det var SSG, kanske SOG nu i Sverige. Ju mindre man hör om dem, desto mer effektivare är de. När man kommer ut med böcker och filmer och man är in the limelight, det är inte bra. Undrar om det är en liten kultur, eller vad säger jag, en generationsskillnad också, att de här nya tänker på ett annat sätt och det fanns en hederskod tidigare liksom. Jo, det finns en hederskod definitivt, och den har varit med sedan länge. Jag tror att egentligen de första böckerna kom efter Vietnamskriget, så det är inte en ny grej. Och det var väl då Navy Seals uppkom, va? 62. Ja, precis. Och det var Kennedy. Men har du följt Robert Neills historia? Hur han gjorde det och så? Och berättelser och så? Jag har sett både filmversioner och läst boken och sånt. Det är så sjukt när de åker ner till helikoptern och han berättar om att de tänker att huset kommer troligtvis sprängas. Det är det vi tror. Vi får se. Ja. Och så går man in där och tänker vi kommer troligtvis dö. 50-50. Men det är det jag säger. Det ska finnas folk som är villiga att göra det. Och det betyder inte att de är stolta, vad säger man, modiga. De är säkert skiträdda som alla andra. Men för mig är det en hjälte, en person som är skiträdd men gör jobbet i alla fall. Jag läste någonstans att du blev Navy SEAL och du ville bli det för att du såg en film. Precis. Jag hade sett en film 1957, om jag minns rätt, när jag var 10 år gammal, som hette The Frogmen. Och SEALs egentligen sinsemellan fortfarande kallar varandra frogs och frogmen. Och det handlade om underwater demolition team. Jag hade alltid tyckt om havet och att simma och sånt, och jag tänkte, oh, wow, det vill jag bli. Jag har sett Matrix och Rocky. Hur gör jag? Behöver man bara se en film så blir man det, eller? Jag vet inte, det tog lång tid. Jag är inte så säker på att jag funderade på det under hela min skoltid. Utan det var först när, hör och häpna, jag hade rättat till mig tillräckligt bra att komma in på universitetet men hade inte en aning om vad jag skulle studera. Och på den tiden var det ingen internet eller någonting sånt, så att man stod i en kö för att registrera sig. Och ju närmare kvinnan som satt där jag kom, desto mer hörde jag. And what is going to be your major field of study? Jag kunde inte komma på någonting. Jag tänkte, va? Och jag kom närmare och närmare. Och killen framför mig sa, företagsekonomi. Och då sa jag, företagsekonomi. Jag visste inte ens vad det var. Men jag behövde säga någonting. Och gick därifrån. Och mycket riktigt, det var, jag var uttråkad efter några veckor. Kanske 2 månader. Slutade gå på mina klasser, men jag bodde hemma fortfarande, så jag åkte iväg varje dag typ 7:30, och efter ett tag så märkte mina föräldrar att mina suntan got deeper and deeper. Så jag hade bara gått till stranden, åkt till stranden varje dag och simmat, och så han satt mig ner och sa, berätta nu, har du hoppat av? Ja, jag har inte varit där sedan en månad. Så dagen därpå tog han mig ner till postkontoret, för där sitter alla på den tiden, Army, Navy, Air Force, Marines. Och då sa han, you're going to join one of these and you're going to join it today, but we've always been a Navy family, but you make the choice. Så att då gick jag in och gick till bootcamp i Chicago. Hade aldrig sett snö förut, och jag åkte dit i januari, och in kom 4 killar med annorlunda
uniformer, eller jag ska säga brist på uniformer. Lite längre här än man normalt har och väldigt vältränade. Jag frågade någon, I said, who are these guys? They're SEALs. You don't want anything to do with them. Jag tänkte, varför är de här? De rekryterar. Det var en kille bredvid mig vid serveringslinjen där som sa, ja men de håller trials idag på eftermiddag. Fråga din petty officer om du får vara med. Så jag tänkte, okej. Okay. Så jag gick ut och klarade av alla fysiska prov, vilket inte var särskilt krävande faktiskt. Pratade med honom och han sa, ja, okej, du kommer att få dina orders till Buds. Så jag sitter där efter, och det här återgår Buds till... Buds fas 1. Buds är, det finns flera faser i Buds, men Buds är Basic Underwater Demolition SEAL Training. Okej, okay. Så det är träningen. Ja, och det här är också mindset, they'll never give up. Han läste upp min Richard LaRoche, Gunner's Mate Guided Missile School. Va? Sa jag. Jag ska till Buds. Says, here son, you're going to Guided Missile School. The Navy never makes mistakes. Jag tänkte, va? Men då är man har inga rättigheter. Så det är bara att gilla läget. Så någon månad in i Guided Missile School. Då kom en annan grupp SEALs som rekryterade. Jag tänkte, fan. Gick dit, pratade med dem. Så måste vara något problem någonstans. Admin screw up. Men du måste ta provet igen. Så ja, inget problem. Det gick jättebra. Pratade med dem och försäkrade mig om att jag skulle få order till Buds. Graduation. Han läste upp min order. Richard LaRoche. USS Lawrence DGG-4 Guided Missile Cruiser out of Norfolk, Virginia. Det är omöjligt. Jag har tagit det här två gånger nu. Men Norfolk, Virginia. Jag tänkte, okej. Okay, hur som helst, jag är nära. Så jag går ombord, pratar med officeren som står på vakt där. När tror du jag kan få första möjligheten att åka över till Little Creek och prata med... Jag har lite business där, sa jag. Ja, om 6 månader. Va? Varför det? Han sa, för att vi åker iväg imorgon 05.00 på en 6 månaders medelhavskryssning. Sa jag. Orättvis! Och då hade jag... Jag visste inte vad jag skulle göra. För då satt man på skeppet förstås. Och jag minns en kall, regnig söndagmorgon. Vi var utanför Istanbul och då hade jag varit ute och festat natten innan. Jag var punk, hungover, livet sög. På söndagar så hade man brunch i alla fall, så det var typ klockan 10. Så kom radiomännen ner som hade precis tjänstgjort. Och han sa, guess you're happy. Men sa jag, ser jag glad ut eller vad? Han sa, vi fick orders under natten. Du ska någonstans, Buds. Och jag sa, va? Så flög de mig och satt mig första klass på TWA till Norfolk. Så att, och då var det ju Buds, i första fasen då av Buds. Ja, och jag hade varit på en skepp och inte sprungit ett steg. Mm. Och jag tänkte, hur fan? De gick upp typ klockan 4 och tog kall duschar och skräck som gör... Mm. Jag blev nästan rädd faktiskt, och vi hade inte ens börjat. Men häften av dem hade slutat efter första dagen i Hell Week, som kom 3 veckor senare. Kan du berätta vad Hell Week är? Ja, Hell Week är Motivation Week hette det egentligen. Officiellt. Rumsrent. Motivation Week. Ja. Ja. Det är 5,5 dagars konstant mental harassment och fysisk harassment. Det stannar upp aldrig. Det pågår hela tiden. Man har högst 4 timmars sömn under den perioden och man får inte det per natt. Nej. Under 5,5 dagar. 4 timmars sömn totalt. There's a reason why they use sleep deprivation for enhanced interrogation. Jag gör citationstecken här igen. Det här menar det. Tortyr, kallas för tortyr, ja, i rent språk. Ja. Precis.
det är allt man får. Och man får inte det, timmar alltså. Det... Man får inte det allt på en gång, utan man får lite bitar ibland, bara en minut åt gången. Det låter livsfarligt till och med. Finns det de som har dött på Hellwick? Det har säkert hänt nu. Men inte under den tiden. Jag har inte följt varje klass. Jo, jag är säker på att några har. Men jag vet inte om det beror just på det. Det kan bero på att på grund av sömnbrist, att man fattade för beslut eller man gjorde någonting dumt. Och... Blandning ja, av allt. Precis. Men ja, hemskt. Vi går vidare från det. Men vad är det som händer under 5,5 veckan? Ja, men det är fysisk och löpning, ja, det är löpning, alltså, det är simning, det är drown-proofing där man binder händerna bakom ryggen och binder fötterna och sen slängs man in i simbassängen om man ska klara sig under en halvtimme. Man binds fast, slängs in i vattnet och man ska klara sig en halvtimme. Mm. Det måste vara i en simbassäng, för att det enda sättet egentligen att göra det är att man inhalerar, man andas in, håller andan och sen andas ut så att man sjunker ner till botten och sen kan man springa upp igen till hand. Så det är en övning upp och ner bara hela tiden. Ja. Och sen till slutet ska man hämta cyklops som ligger där och ta sig till änden av besången på något sätt. Och du sa att en annan intervju att det psykiska var värre än det fysiska. Oh ja, oh ja. Varför? It's all mindset. Alla har, antar jag, olika sätt och alla har olika historier om hur de hade klarat det. Men för min del var det, jag kunde inte tänka på Hell Week som en enhet, utan jag kunde bara tänka på det jag gjorde då. Det var det enda jag tänkte på. Jag måste klara av det här. Och sen när jag hade klarat av det, sen nästa. Så att chunka ner saker och ting och ha minimål som man kan fira varje gång man når någonting. Hade man tittat, blickat framåt till fredag natt eller lördag morgon, så hade man tänkt, aj fan. Då hade man gett upp kanske? Ja, kanske. Jag tror att många gjorde det. Men just psykiskt är att och det är alla möjliga sätt. Vissa som är inte riktigt rumsrena och prata om. Men det som var mest skräckinjagande för mig var att när vi kom till slutet, ja, då var vi alla jättetrötta, jättehungriga. Vi satt där, vi alla började gratulera. Vi har klarat av det, herregud. Hell Week är över. Och in kommer Master Chief Eugene Blaze, huvudinstruktör, och börjar skrika, you guys suck. Du är det värsta kandidater jag har någonsin sett. Det finns ingen regel som säger att Hell Week ska sluta nu, utan vi ska börja om. Jag vill inte se någon av er gå vidare. Så vi ska börja om tills alla slutar. Och då var det en kille som reste på sig och sa I quit och gick utanför, stängde dörren. Och då sa Chief Blaze, I was just joking. Hell Week is secured. I can always get somebody at the very end. What? Alltså killen hade klarat av det. Men han stod inte ut med tanken att han... Jag får ångest när jag tänker på det. Och det var det som jag tänkte, herregud, det kunde ha varit mig också. Det kunde, och kommer det här att fortsätta i framtiden? Och det gör i viss mån, men inte lika mycket. Det är mest, har man klarat av Hell Week, då är man en bra bit. Då har du klarat det värsta liksom. Ja. Men hur visste du att bryta ner den här veckan till här och nu hela tiden? Hade det du fått tips? Enda sättet jag kunde göra det. Jag vet att mitt i Hell Week, som var i januari i Virginia, och väldigt, väldigt kallt. Snö, is överallt, och jag i Florida bo hade tack och lov sett snö i bootcamp i Chicago, men inte varit ut i den så mycket. Och nu var vi på en 18 mile, engelska mile, du får räkna om det till kilometer. 5 meter ungefär. Ungefär. Du säger 15 meter. Ja, okej. Du får den. Kan jag byta ut programledare? Nej. Förlåt. Och hur som helst, vi var mitt i den här. Då och då skulle vi stanna och bryta upp isen vid sidan om vägkanten där och stoppa ner händerna och göra armhävningar tills han sa stopp. Så att handskarna blev blöta. Men de var fortfarande någonting som
hjälpte. Och jag hade tappat mina på något sätt. Och jag började, man hallucinerar, man babblar. Och jag sprang och tydligen sa, ja, I don't know if I can do this any longer. My hands are freezing to death. Och lilla Mikey som var typ 1,62 och vägde kanske, gud vet vad, om han vägde 55 kilo skulle jag bli överraskad. Men hur som helst, han gav mig sina handskar. Och han sa, I'm from Pittsburgh. I'm used to the cold. I don't need them. You take them. But you got to help me when we get to Puerto Rico because I don't do heat. Så jävla fint. Men, och det är det gemenskap och teamkänsla som börjar komma fram under Hell Week, att man hjälper varandra. För att det kallas för the teams. It's all about teams and teamwork. No one person is more important than the team. Det la grunden för allt jag har gjort sen det. Så jag gjorde inte en karriär av det. Många som gjorde det, Mikey gjorde det. Hur lång är en sån karriär? Ja, det beror på hur högt man kommer i grad. Det fanns en Admiral McRaven som gick i pension för några år sedan. Han hade tjänstgjort 37-38 år. Men då är man inte ute i fältet, utan då är man en överbefälhavare och strategisk admin. Ja. Mm. Men just att bryta nya mål och sånt, det är väsentligt i skolan, på arbetet, överallt i livet. Och det som driver mig nu är mindset. Alltså det som jag hatar mest är folk som, jag hatar inte dem personligt, är folk som ger upp för lätt. Och det som jag beundrar mest är de som aldrig ger upp, oavsett. De försöker och försöker och försöker. Det är de som har en growth mindset, dynamisk mindset kanske på svenska. De andra har mer eller mindre en fixed eller en statisk mindset. Kan man utveckla det då, tror du? Mindset? Mm. Oh, oh. Om man har fixed mindset? Ja, man kan, om man är villig, självklart. Det är det allra första och alla skrattar när jag säger det, men det är så enkelt. Just decide you're going to change it. Bara det gör en skillnad. Okej, okay, I'm going to change it. Och sen tar man det steg för steg. Du kommer att gå bakåt ibland, men så länge som du inte ger upp. Men du måste vilja. Det är ungefär, antar jag. Jag har inte varit narkoman förutom den lilla biten på. En liten incident. Ja, en liten incident. Just det. Du har inte dem tillgängliga. Nej. Jag tror inte en narkoman, och jag är ingen expert på det, kan bli bättre förrän han har, eller hon har sjunkit så långt ner att de har bestämt att nu måste jag ändra på det här. Och de vill. Det där är jätteintressant. Jag förstod att det var dit att du tänkte komma, och det låter lite samma sak. Att man måste först erkänna att jag behöver ändra mindset, yep, för att, yep, överhuvudtaget kunna göra, precis, det. Det spelar ingen roll vad alla andra säger till, ja, dig. Sen gäller det att hitta ett sätt som funkar för dig. Det är, mm, som en diet. Jag menar, dieter, det finns hur många som helst. Men vad är det som fungerar för mig? Jag har haft en vän som har varit väldigt så här negativ i sitt liv allmänt. Mm. Allting var ett problem och det var alla andras fel och liksom sådär. Och han insåg det liksom själv, men gjorde ingen skillnad tills det var tillräckligt många som tyckte att det började bli jobbigt. Sen nu är han liksom, har ändrat om helt och hållet. Alltså, man märker att han fortfarande kämpar liksom och försöker se allting positivt. Men han märker att jag ser allting negativt och jag vill göra en förändring. Det är, men det är fortfarande som du säger, ibland bakåt, ibland framåt. Ja. Men så är det med livet. Så är det med utbildningen, så är det med jobb. Så är det. Jag menar, jag gick från vara vd på ett företag till en dörrvakt och jobbade för en kille som var 23. Och då var jag 50, jag menar. Och nu är du i Loungepodden. Nu är jag i Loungepodden, herregud, vem hade trott? Ja, exakt. Nej, men jag skojar inte. Jag blev jätteförvånad när jag blev kontaktad. Ja, men jag är glad att du ville vara med. Jag tror det är jättemånga som lyssnar på det här som är glada att du vill vara med. Hur ser en dag ut för dig då? En dagsrutin? En dagsrutin för mig är att jag går upp 5:30, oavsett om det är helg eller inte. Min fru hatar det. Men, är hon amerikan? Nej.
Svensk? Norsk från början, men svensk nu. Men det är min biorytm, men det är också min my time, me time. Jag går upp, tänder ljus, oavsett om det är sommaren eller inte. Fixar lite, kokar lite kaffe, går ut på balkongen, gör mina affirmationer. Kommer in, sitter ner, ibland läser jag. Sen går jag online och läser olika nyhetsgrejer. Sen när hon går upp, då sätter jag på tvn. För hon vill se på nyheterna på tv. Försöker ordna frukost åt dem eftersom jag inte är en 9-to-5 jobb person just nu. Förmodligen blir jag aldrig igen. Jag har ingenting emot att jobba häcken av mig, men jag vill jobba för mig själv nu. Jag tror att du förstår hur det känns. Du föreläser en hel del? Inte en hel del. Det är det jag skulle vilja föreläsa mycket mer. Delvis är det mitt fel. Jag, en av mina många svagheter är att jag är skitdålig på att marknadsföra mig. Då ska vi snacka efter det här. Okej, okay, bra. Gärna. Jag är tacksam för alla tips. Så att det dyker upp lite här och där och sånt. Och folk som har läst boken och någon som har sett Robinson och så vidare. Men det är inga, jag har inte lagt upp något. I och för sig är det först nu i juli som jag slutade jobba på ambassaden. Så att nu är jag fri som en fågel och har tid att göra de här grejerna. Och sen vad gör du då efter nyheterna? Efter killen har gått till skolan och frun har gått till jobbet, då tränar jag direkt till gymmet. Try to get there before the old people get there. Hur ser det träningspasset ut då? Mr. Young Guy. You are what you believe you are. Exakt. Until your body says otherwise. Jo, det är vikter framför allt. Så ibland kör jag hel kropp, ibland är det överkropp en dag, underkropp dagen därpå. Sen tar jag en dag med inga vikter, men jag promenerar jättemycket, cyklar. Nu när jag försöker vara ute när det är bra väder. Under vintertid nu blir det spänning. Det blir mycket spänning. Jag vill inte springa när det är is och snö. För högre knät ska bytas ut så småningom. Just nu funkar det bra. Men läkarna har sagt att inom 5 år så förmodligen. Ja, så att jag vill inte påskynda den. Är det artros där också? Eller? Artros, ja. Precis. Och du har ju som sagt 19 operationer i knät. Ja, men du är i knät. I knät. Ja. I bägge. Ja, precis. För du tvekade lite för att du har fler... 22 fler... sa jag. Exakt, totalt. Ja, totalt. Vart är de andra tre? Bråk har jag haft. Sen hade jag en operation i Israel för min hand. Sen har jag haft en operation på armbågen. Jag har brutit armen 2 gånger, brutit revben, brutit näsan 5 gånger, brutit tummen. Jag tror att det är flera hjärnskakningar. Jag har inte skött min kropp som jag borde. Jag försöker ta mer hand om det nu än vad jag gjorde som ung person. Jag sa det till dig här utanför. Du ser friskare ut än vad jag gör. Och jag har opererat 2 korsband och jag känner att jag är helt förstörd. Men inte efter det här. Because you are what you believe you are. Exakt. So stop believing you're helt förstörd. Vad är målet då? Vad vill du operera nästa gång? Nej, målet är att aldrig se insidan av en operationssal igen. För det pratade vi om också lite grann när jag fick reda på att du hade opererat så mycket. Alltså att komma tillbaka efter de här operationerna. Som sagt, jag har haft 2 korsbandsskador. Det tar ju 6 månader innan man kan börja spela fotboll eller börja springa eller göra någonting som man tycker är kul liksom, överhuvudtaget. Den första gången var det typ det värsta jag har gått igenom nästan. Ja, första är alltid. Man förstår inte vad det innebär. Nej. Ja. Precis. Och du har också bra recept på hur man kan grilla apor och ormar och jag vet inte, vad mer? Jag vet inte om de är bra recept. Nödvändiga recept. Ja, just det, precis. Ja, man gick igenom Jungle Warfare School. Ni skickades ut i djungeln när ni var i Navy. Ja, man gick till en army-skola för flottan hade ingen sån... vad heter den nu? Ja, den heter bara Jungle Warfare School och den låg i Panama i djungeln där. Och då fick man utbildning om hur man skulle fånga och hur man skulle bete sig i en djungel och sen skulle man klara sig en vecka
Det var ingen jättelång kurs. Det var några veckor och sen skulle man klara sig en Men vecka. Ni hade ingen mat, utan ni skickades ut där så fick ni leva på det som ni hittade där. Jag tror vi fick, nu är det rätt så suddigt faktiskt. Jag tror vi fick lite mat för första dagen. Alltså typ sea rats, typ en burk med någonting. Men sen skulle man, för att första dygnet ska man hitta någonstans att bo och bygga upp. Ja. Och över lite som Robinson. Ja, exakt. Jag fick mindre mat på Robinson. Det som är kul med Robinson, eller kul är det inte, men det som är intressant är att du har ju hela den här karriären och Navy Seals och liksom gjort massa uppdrag. Och sen är du med i Robinson och skadar dig för att åka hem. Eller? Ja. Och i förlängningen så är det ju SVT, så det är svenska staten som skadade dig egentligen. Ja. Är det warfare? Nej, det skulle inte jag säga. Det var otur. Uh-huh. Det kunde ha hänt vem som helst. Vad var det som hände för dem som inte såg det? Bara jag lite snabbt. Försökte balansera på en stolpe och när jag tappade balans då var den i djup sand runt och vred knät väldigt bra, landade olyckligt och vred knät och den blev sådär nästan med detsamma. Märkte i år att de har flyttat stoppen ut i vattnet nu. på jag vet inte om det hade någonting med det att göra. Men La Roche-effekten? Jag vill inte påstå det. Men det var mer i så fall att det kanske kunde hända igen. Så varför inte ha det ute i vattnet? Där hur funkar det med försäkringar på det där programmet? Det är ju deras fel att du skadade dig. Nej, det är inte deras fel. I USA skulle du stämt dem? Nej, man skriver på det kontrakt. Man skriver på kontrakt. Okay. Jag är jättenöjd faktiskt. Jag skulle ju gärna vilja försöka det igen, men det är tveksamt på att de vill ha mig igen. Det vore intressant. Revanschen nästa år. Ja, det skulle vara kul. Men då ska jag anmäla dig. Jag gör det. Vad heter det? Nej, för de som inte förstod den här 360-turnen vi fick, så du blev utskickad till djungeln genom Navy Seals och så fick ni överleva där. Har du ätit en orm då? Jo, ja. Och men det har jag gjort utanför det också. Okay, bara för skojs skull. Nej, men det är inte så dumt. Nej. Apa då? Apa har jag också ätit. Hur smakar det? Som obeskrivlig kött. Det beror på hur man tillagar den förstås. Det kan vara som en gett. Det kan vara jättetuggig och sen kan det vara jättebra om man vet hur man tillagar det. Vilket vi inte visste. Så vi cook it and then eat it. Bara för att överleva. Ja. Intressant. Vilka uppdrag gjorde du i armén? I flottan? Ja, man var lite hit och dit över världen. Det är första gången jag kom till Sverige var tack vare flotten på ett uppdrag. Vi var i Köpenhamn. Skulle göra någonting åt danska regeringen. Och så hade jag en ledig söndag så jag åkte flygbåten över till Malmö. Det här måste ha varit mitt på 60-talet. Det regnade, allt var kallt, stängt. Fanns inte en människa ut på torget. Jag stod där och väntade på nästa flygbåten tillbaka till Köpenhamn och tänkte okej, okay, I've seen Sweden. I'll never come back here again. Det ser man. Nej, man var överallt. Mycket i Medelhavet, mycket i Asien, mycket i Sydamerika, Karibiska havet. Mycket i USA också förstås. Vad är det värsta du har sett? Det värsta jag har sett har ingenting med militären att göra. Om du vill veta. Ja, det vill jag. Det är min äldste son när han var 14 månader och föll ur vår lägenhet i Florida och fick en skallfraktur. Och vi visste inte om han skulle överleva. Jäklar. Det var den värsta jag har någonsin varit med om. Jag var mitt under min masters utbildning och jag ringde min advisor och jag sa jag vet inte när jag kommer tillbaka, jag vet inte om jag kommer tillbaka, men just nu är han bara min prioritet. Så att men det gick bra, tack och lov. Men hur hände det? Vi hade någonting som kallas för franska fönster och det är
Det var ingen balkong, men det öppnas från golvet hela vägen upp. Och då var det nät bakom det som man har i Florida för att hålla mygg och sånt bort. Och han hade lyckats på något sätt peta upp bottendelen där. Han kröp runt på golvet. Och det är ännu värre för min fru, för hon såg det hända och han inte dit. Hon bara sa benen försvinna ut fönstret. Så att, och så fick ni springa ut och hämta honom liksom? Ja, och kör direkt till sjukhuset. Hur många våningar var det? Tack och lov bara en våning, men direkt det var konkret under han. Vi antar, eftersom vi inte såg, att han gjorde en volt, landade på rumpan och sen föll bakåt och slog huvudet. För det var inget öppet sår, men började svälja upp med detsamma. Och det var mycket kritiskt under den perioden. Nu kommer han att skälla på mig för att jag har berättat den här historien. Men han mår bra nu? Oh, ja. Han har också spelat rugby och kört kampsporter och allt möjligt, så att ja. Så du har... De här små grabbarna och tjejerna, de tålar mycket. Tack och lov att skallen inte hade formats totalt, så kunde den expandera med svällningen, så att det var inga problem. Det hade det fontanellen stängt, eller då det är då man har problem. Det är då de måste bara för att få ut vätskan och sånt. Mm. De är tuffare än vad man tror. Oh, ja. Eftersom jag pratade med min 13-åring idag om just det här med att it's the effort that counts. Jag sa att när du började gå, du föll, hur många gånger skadade dig, grät, men slutade du försöka? Nej. Likadant med att prata. Varför förlorar vi den förmågan när vi blir äldre? Eller vi får det svårt. Det blir svårare att göra det. Det finns säkert någon forskare som kan svara på det, men har du fått något svar? Nej, jag bara funderar på det. Så vissa saker och ting, vi gör aldrig. Vi fortsätter. Sen, jag vet inte, sen blir det annorlunda. Jag undrar om det är kopplat till konsekvenstänket. För det är väl också, tror jag, bevisat att man har svårare att lära sig dels språk och andra saker efter 25. Och det är ungefär samma gräns när man börjar tänka på konsekvenser också. Det har du förklaringen till min dåliga svenska. Jag var 26 när jag kom. Ah, the cut-off point. You missed the cut-off point. Fan, jag borde ha kommit till ett år tidigare. Exakt. Vi drar tillbaka tiden. Men många undrar säkert. Har du dödat någon? Något eller någon? Något har du redan svarat på. En stackars orm och en apa. Ja. Någon, människa. Det svarar jag inte på. Vad är anledningen till varför du inte svarar? Jag vill inte svara. Det hör inte till mig idag. Jag tror alla kan blicka tillbaka till den tiden de var 18, 19, 20 och förstår att de är inte samma personer idag som de var då. Så varför ska man hela tiden gå tillbaka till just den där lilla perioden av livet? Jag håller med om att det var, alltså att det är in the past och sådär. Men det jag tycker det jag blir nyfiken på är, det är ju dels en del av militären, en del av liksom de valen man har gjort. Är det inte viktigt att det kommer fram vad det innebär att vara i Navy Seals? För de som du såg ju en film och hoppade på. Och nu finns det de som kan tala ut om hur det är och exakt allting. Alltså både the ups and the downs. Man pratar om the ups väldigt mycket. The downs inte lika mycket. Så jag tänker... Det är lots of downs. Definitivt. Militären överhuvudtaget, det är lots of downs. Framförallt just det här att man är inte riktigt en fri person som vi har pratat om förut. Man är borta från familjen och givetvis man måste gå i krig ibland. Det som oroar mig mest nu är att vi går emot, tycker jag, att skapa en warrior class just med anledning av att det inte finns värnplikt i USA. Det är... Jag såg en statistik här om dagen. Är det 3% av den
militär åldersbefolkningen i USA som har tjänstgjort. Det är inte mycket. Hur många procent? 3, någonting sånt. Ja. Mm. Väldigt, väldigt få. Och det som är bra med värnplikten, för att återgå till det igen, är att man får in personer som hade aldrig tänkt att gå med frivilligt. Men nu gick det ifrån lite frågan. Gjorde jag det? Ja, det gjorde du. Du är diplomat och jag är en duktig intervjuare. Och din amerikanska skärmar på mig till viss del. Men som sagt... Jag får alltså, jobba hårdare. Exakt. Jag kanske byter ut snart. Men som sagt, respekterar helt klart att inte svara på frågan. Men jag menar bara, är det av personligt skäl är det viktigt att inte prata om det? Eller tycker du att på makroskäl, så när man har varit där, så ska man inte prata om det överhuvudtaget? För jag kan tycka att det är viktigt att komma fram både hur intensivt det kan bli. Det kan bli riktigt intensivt. Men jag... tycker man ska prata om det med sina lagkamrater, och det gör vi när vi är på återträff och sånt. Det är väldigt svårt, antar jag, att försöka få folk som är inte upplevt liknande grejer att förstå. Och sen är det lätt att människor tolkar det på fel sättet. Och, som jag ser det är det en recipe for disaster. Vadå för något? En recipe, att börja prata om sånt. Det finns ingen anledning. Svår period, definitivt. Men varför ska man gå tillbaka och grubbla i den? Tvekade du någon gång på att hoppa av mitt i? Eller tvekade du på ditt egna mission på militären? Nej, aldrig. Vad jag började tveka på mot slutet var om det var rätt karriärval för mig att stanna in 20 år. Har du efteråt, du pratade om när du var på de här opioiderna att det var första gången du fick panikångestattacker. Ja. Har du något spår av militären nu, alltså psykologiskt? PTSD är väl en ganska vanlig grej? Nej, det tror inte jag. Inte på något sätt. Spåren jag har av militären skulle jag säga är positiv. Det pekade mig åt rätta hållet. Och sen dess har jag gått framåt. Så psykologiskt 100? Psykologiskt. Ja, mina två fruar kanske skulle debattera det. Speciellt den första då kanske? Ja. Jag tycker fortfarande inte om loud noises. Mm. Och jag sover väldigt lätt. Men rycker till väldigt mycket? Väldigt lätt. Min nuvarande fru lärde sig väldigt snabbt att inte komma in och försöka väcka mig på ett hastigt sätt. Ja. Oj, rycker du till aggressivt då? Då rycker jag till. Inte så mycket nu. Ska vi prata om någonting roligare? Ja. Hur, alltså, internet kommer väl från den amerikanska militären, tror jag, va? Det säger de. Al Gore tror jag sa. Ja, jag tror att Al Gore också tog cred för det. Ja. Snyggt, Al Gore. Ja. Det är miljön och internet som han har räddar. Han upptäckte miljön också. Han har gjort allt. Hur långt före ligger militären före liksom övriga samhället? Långt. 20-30, alltså hur långt före har ni saker som inte vi har sett den? Och jag kan inte ens den här akronym DARPA. Det är Defense bla bla bla, men det är deras cutting edge laboratorium och forskningsverksamhet. Har otroliga saker. När jag är tillbaka, och jag åker inte bara i år, men senaste gången jag var tillbaka, då får man lite inblick i vad killarna har idag som de leker med. Mm. Men bara för att ge dig en idé. Mitten på 60-talet var jag en del av ett litet lag på ett par personer som antingen hoppade fallskärm eller simmade ut från en ubåt med en det som kallas för mini-nuk. Och den var inte större än en mini-öl-fat. Inte en stor, men... Mini-nuk? Mini-nuk, nuclear bomb. Ah, okay. Det kallades för Saddam. Strategic Atomic Demolition Munition. Och med den behövde man inte
som man gjorde på Frogman på gamla tiden, sätta en mina på botten på. Utan man simmade in, satt timern, simmade ut och så tog man ut hela hamnen och allt runt omkring. Vi använde det aldrig, men vi hade det. Vi gjorde flera försök. Jag har hoppat far fram med den och ut från ubåten och allt möjligt. Mm. Det var mitt på 60-talet. Så vad vi har idag, och när jag säger vi, jag menar det kan vara Iran, det kan vara Kina, det kan vara Ryssland, USA, Sverige, gud vet. Men den mesta tekniken, jag får uppfattningen av det i alla fall, den mesta tekniken kommer från militären i slutändan. Det som vi privata använder. Mycket av det kommer från militären. Mycket kom från NASA också. Just den här racen vi hade med Sovjet får man i jordomloppsbana och till månen. Och sen finns det alla möjliga teorier. Det är störtade UFO som vi har tagit reverse engineered. Det var det jag tänkte komma till nu. Aha. Bob Lazar, Julian Assange eller Edward Snowden. Vilken vill du prata om? Vi hinner inte med alla tre. Vem var det första? Bob Lazar. Han som pratar om Area 51. Mm-mm. Känner till honom? Låtsas som att du inte känner till honom. Nej, jag kan inte riktigt säga att jag har följt honom mycket. Nej. De andra två... Hur nära jobbade ni under underrättelsetjänsten, alltså Navy? Vem har jag sagt att jag jobbade i underrättelsetjänsten? Ah, yeah. Loaded question. That's like, have you stopped beating your wife? Nej, men jag tänker så här, du skulle aldrig säga ja om jag frågar den. Och jag är ganska säker på det, så att jag slänger ut den där. Nej, jag har aldrig jobbat för underrättelsetjänst. Jag har varit diplomat och militär. Däremot har man jobbat med dem, men inte för dem i olika sammanhang. Ja, nej men såklart, det förstår jag. Men när du jobbade för underrättelsetjänsten, pratar ni om Bob Lazar? Kan jag byta ut programledaren? Han blandar ihop för och med. Han har prepositionsproblem. Det är svenskan, jag har inte heller lärt mig den. Nej, men det var ju kul att du gick in på just reverse engineered, för just Bob Lazar pratade om det här Area 51 och att det finns några jag vet inte vad man kallar det för, skepp, alltså utomjordiska skepp. Ja, den biten har jag hört också, inte direkt nödvändigtvis från den mannen, men det finns ännu en gång åtskilliga dokumentär som man vet inte om. Jag har sett, man har sett obduktion på en utomjording och sånt. Jag personligen... Men du har inte sett några utomjordiska skepp då? Låt mig tänka tillbaka till opioid-tiden. Ja, men det var länge sedan. Nej. men jag är öppet för att det finns ju liv utanför jorden. Jag tänkte säga utanför Area 51. Nej, utanför USA. Där sa han för sig. Hörde ni det? Freudian slip. Nu kommer du inte få någon lön längre. Nej, men att varför det inte? Jag skulle inte bli förvånad. Och jag skulle inte bli nu vet jag inte. Jag tror att många av de här UFO sightings som man pratar om och sånt är faktiskt högt experimentell flygplan och sånt som man testar från Area 51. Och så man kan se hur man bygger upp en parallell historia. Men under min tid som pilot på... förlåt. Pilot i rymden. Ja. Jag är som Sacha Baron Cohen. Har du sett Who is America? Ja, absolut. Den är rolig som fan. Ja, när han pratar med gun control och han säger when I... The 4 years I spent in the Mossad... I mean the 4 years I didn't spend in the Mossad. Exakt. Är du bra på att undgå? Men Julian Assange nu, vad hände med honom? Du pratade om geopolitical stuff allmänt. Ja, det är en bra fråga. Vad jag vet är han kvar i Storbritannien. Jag har inte hört så mycket om honom sen... Tror du att han kommer bli utlämnad till USA? Skulle inte förvåna mig. Just nu har de bigger fish to fry, tror jag, Storbritannien. Allt med Brexit och sånt och PM som... Ja. Men det skulle inte förvåna mig. Beroende på
vad som händer när the dust settles med Brexit. Det skulle inte förvåna mig. Och sen, vill du veta vad som händer med honom? Kommer jag vara kvar i programmet? Ja. Berätta vad som händer med honom. Ingen aning. Om de utelämnar honom till USA så hoppas jag att han får en rättvis trial. Att det är inte bara slänga in honom i fängelsen. Utan... Men jag förstår inte hur han kan åka dit på typ spionakt i USA när han inte är amerikan och inte har befunnit sig där. Nej, det är mycket som diskuteras om just den punkten. Hur kan han bli dömd för det? Det är i så fall någon internationell domstol, men då finns det ju många amerikanska spioner också som ska åka dit liksom. Ja, men det är likadant när en spion hoppar av och sen börjar berätta om alla spioner som finns redan i det landet och avslöjar det ena och den andra. Och med hans cables och telegram och sånt som han dumpade ut på WikiLeaks, det var det namn på folk som fortfarande verkade i de här länderna. Och de och deras familjer kunde ha råkat illa ut. Jag tror att det är huvudgrejen där. Mm. Men vart går gränsen då? Ska The Guardian och New York Times också fällas då? Ja, media har sin roll. Och men vart slutar det liksom? Och vart börjar det? Ja, det är också en bra fråga som diskuteras. Jag tycker man ska ha en fri media, självklart. Och det innebär att de inte alltid skriver det du vill och de inte alltid skriver det som du tycker är eller som du är överens om. Men de finns, de måste finnas. Det är bra för samhället. Sen med Assange, jag vet inte, så det är helt annorlunda än Snowden som hade skrivit under en icke-avslöjande bindande kontrakt. Så Assange är en outlier. Gråzon. Ja, precis. Och Edward Snowden är bokstavligt talat trader eller hjälte? One man's freedom, one man's terrorist is another man's freedom fighter. That's deep. So, vad tycker du då? Har man skrivit på, jag är mycket för principer, har jag skrivit på en kontrakt då ska jag hålla den kontrakten. Mm. Tills jag når en punkt där jag säger nu kan jag inte göra det här längre, sen säger jag upp mig. Mm. Nej, men jag tycker sånt här är väldigt intressant och sådär. Och nu har vi ju pratat väldigt mycket om dig och Navy och sånt där. Och det här, jag tycker du förtjänar ett helt avsnitt. Men du kanske kan komma tillbaka någon gång och prata gärna, om... Gärna, komma tillbaka liksom... och prata om Iran. Ja, absolut. Som jag har alltid velat besöka. Jag har ett svenskt pass, men det står att jag är född i USA. Den är svår. Ja, det är... Men, ja, det... men jag skulle gärna vilja åka till Iran. Är du demokrat eller republikan? Pass. Libertarian. Libertarian, är det? Om jag skulle behöva säga att jag är någonting... you do your thing and let me do my thing and mm. Det är as close as it gets. Ja. Röstar du i svenska också? Ja. Vad röstar du här då? Här har du ingen... Pass. Jag förstår att du inte kan svara på amerikanska för att du har varit diplomat, men här har du ingen koppling. The taxpayer. Det är i alla fall åt höger sidan. Jag säger det som jag... Som åsiktskorridoren i Sverige är ungefär en halv meter bred om det. Så oavsett vad jag säger kommer jag reta upp folk. Så jag behåller det för mig själv. Okej. Du har varit i alla de här krigsföringarna, men det du är rädd för är skiträdd för politiskt skitsnack. Nej, det är inte det. Det är bara det är så lätt idag att tolka saker och ting fel. Att folk tar någonting ur sammanhanget och använder det för något annat. Och, Sorry. Jag tänkte att vi ska börja avrunda lite grann. Det har varit supertrevligt. Men, underbart. Ja, och du har ju skrivit en bok 40 Tools for Life som jag har fått där också. Stort tack. Och vet du vad jag tyckte också den var bra? Den är anpassad till mig. You mean the big pictures? Or? Nej, det är inga bilder, men det är bra kapitel. Och tydligt och det är liksom lättläst. Det var meningen. Avsikten var att man egentligen inte behöver läsa det från omslag till omslag utan man bara bläddrar eller tittar in i innehållsförteckning och ser, jaha, det här känns rätt idag.
eller ingenting känns rätt idag. Det är 40 olika verktyg som man får för att lyckas egentligen. Börja med my message to you. Litet ord från dig. Och det är skriven till mina söner och mitt barnbarn. Från början? Från som början. Blev en bok, ja, till slut. Men jag lämnade kvar den, ja. För att det är så mycket i de andra där det står you guys and now listen carefully or talk to Uncle Sean och så vidare och så vidare. Det är inte så intressant för mig. Nej. I don't know Uncle Sean. Men allt ifrån learn to lead, manage your energy, feed the right dog. Den är bra. Vad handlar den om? Feed the right dog är också en gammal indiansk historia. Historien om unga pojken som gick till pappan och sa, pappa, du brukar ta med dig 200 till the dogfight varje vecka. Och du brukar alltid satsa på den som vinner. Hur vet du vilka av dina hundar kommer att vinna mot de andra? Och då sa han, det är helt enkelt. Den som jag vill vinna, han får mer mat under veckan. Den andra får mycket mindre. Och vitsen är att varje person har en courage dog and a fear dog. If you feed the fear dog wins. If you feed the courage dog wins. So which dog are you feeding now? Ni hör ju. Ni kan inte vara utan den här boken. Och det är 40 såna tips och tricks. Never give up. Jag kan inte säga det. Critically. Tack så mycket. Varsågod. Tänk du kritiskt. Hjälpt mig mycket. Ja, det. Vi ska gå in på persiska sen. Oh, jag har en fråga om det, men fortsätt. Ja. Break things. Mm-hmm. Jag tror jag kommer gilla den väldigt mycket. Göra misstag egentligen, eller? Ja, och inte vara rädd för att göra saker och ting som är emot regler i viss mån. Och find flow. Mm-hmm. Och någonting vi har gjort lite grann här. Laugh. All the time. Vad var det du tänkte säga om persiska? Jo, överallt hör jag att språket i Iran heter farsi. Men jag läste någonstans för länge sedan, och jag vet inte om det är rätt eller inte, men att egentligen hette det parsi. Och det blev farsi när muslimerna kom till, araber kom till Iran och tog med sig arabiska språket där det inte finns ett p-ljud. Och det blev farsi istället. Så a real Persian purist would say parsi. Stämmer det? Det stämmer. Sen finns det lite olika versioner, mm-hmm, på det där. Men ja, det stämmer. Okay. Du vet mer om det här än vad många iranier här, tror jag, vet. Det tvivlar jag på. Ja, men det, du jobbar ju för underrättelsetjänsten, så du har ju säkert fått briefings om allt det här. Jag har jobbat för State Department. Hur du ska skärma iranier i poddar. Nej, men det stämmer. Jag är imponerad, verkligen. Ja, okay. Coolt. Ja, det här var bland det roligaste jag har gjort faktiskt. Wow, tack. Jättekul att sitta här och prata med dig. Det var riktigt kul att höra. Det sista jag tänkte fråga då, hur tyckte du det gick? Kan vi avsluta som vänner? Är jag fortfarande liksom programledare för att knyta ihop det? Please remove the people from the door. He's okay. Det gick jättebra. Du är en fantastisk programledare. Jag lyssnar på, när du kontaktade mig så gick jag in och lyssnade på olika podcast, och du gör ett utmärkt jobb. För att du får folk att släppna av och även erkänna att de har jobbat för saker och ting som de inte har gjort förutom mig. Det har de garanterat. Men vet du vad, tack så jättemycket. Och tack, jag skäms för att jag inte har present till dig. Vi iranier är ju kända för att ha present till mig. Tack så mycket. Ska vi köra några sista avslutande frågor och sen så kickar vi igång musiken och avslutar? Ja. Vad slösar du tid på? Jag är mycket, mycket upptagen och intresserad av flow, peak performance, consciousness hacking, sånt. Läst två jättefina böcker, Stealing Fire och The Rise of Superman, om peak performance och flow states. Bra tips. Vad ångrar du? Nej, det är inte så mycket jag ångrar. Kanske att jag hade varit snällare under vissa perioder av mitt liv. Vad blir du förbannad av? Folk som ger upp för lätt. Vilket djur och varför?
delfin. För att jag alltid älskat havet. Jag tror att de är mycket intelligentare än vad vi tror. Som sagt, jag är mycket i flow state, altered läser om altered states, hacking consciousness. De har nyligen upptäckt att delfiner get high on purpose. Och de hade dolt kamera bakom svampar och stenar. Inga dykare, så att de kunde filma det här i Bahamas. Och det var en pod, delfiner som hade tagit tag i en pufferfish, jag vet inte vad det heter på svenska, men den blåser upp sig. Ja, och den släpper ut lite gift som mycket är dödande, men lite gör att tydligen att delfiner blir hög. Så de tar tag i den tills den släpper ut lite och sen ge den till nästa delfin tills den går runt i en cirkel och sen står de med svansarna pekat ner mot botten och tippen av näsan överför ytan och bara blicka upp. Vet du vad det kallas? Bokstavligt talat, puff puff pass. It must be, yeah. Det var då. Don't bogart that puffer fish. Du har precis berättat den bästa historien i hela Loungepodden, tror jag. Ja, men det, när man tänker efter det, det finns cats and catnips and goats eat stuff and dogs lick a toad. Alla de här söker något slags berusning. Varför då? Förklara om det också. Eller skett du varför i det? Söker vi berusning? Ja, du har ju erfarenhet. Jag vet inte, det feels good. Ja, exakt. Ja. Fan vad intressant, det ska jag kolla upp. Du Rick, stort tack för att jag fick ta hela din, vad är det idag? Är det tisdag, onsdag, torsdag? Någon där? Torsdag. Ja. Och du föreläser ju som sagt. Ja. Och vilka typer av saker gillar du att prata om? Ja, så mycket som vi har pratat om här. Mindset, leadership, team building, mental toughness, grit, resilience, hur man nu vill titulera. Jag pratar också om successful aging, hur man kan hålla sig young at heart. Och givetvis olika geopolitiska. Jag har ju föreläsning om Putin and the new Russia till exempel på Handelshögskolan, men det var för ett par år sedan. Mest för att kunna föreläsa om hur folk kan förbättra sig. Mm. Du har ju en hemsida som heter? Trident Consultancy. Där finns det mailadress. Det finns telefonnummer. Och det finns även en länk till min blogg som heter Outside the Jar. Den är riktigt bra. Jag har läst en del som sagt bloggposts och så. Och det är lite av en teaser-variant av din bok. Lite grann. Jag jobbar nu på min andra bok som inte riktigt har en titel än. Några av dem kommer att ingå i, några posts kommer att ingå i den andra boken. Och sen så finns du på LinkedIn och Facebook ifall man vill connecta där också. Gå in och sök upp Rick, så tackar jag er för att ni lyssnade och tack Rick för att du kom förbi. Om inte det är någonting mer så... Nej, tack så hemskt mycket för att jag fick chansen. Det här är bästa eftermiddag jag har haft på jättelänge. Stort, stort tack. Vi stänger stort igen. Tack till dig. Det gör vi. Tack och hej. Ciao. Hörni, tack för att ni lyssnade. Tack till Rick LaRoche som ställde upp. Tack till alla er som hör av er och skriver så fina meddelanden. Stort tack till er också som sprider den här podden på Instagram, Facebook, LinkedIn. Glöm inte att prenumerera på den här podden. Vi hörs nästa vecka. Ha det fett. Ciao.